kommer Dennis Olsson efter vänsterkanten. Det brukar han ju så ofta göra. Han brukar ju ha den här ytan. Och Sundsvall hittar ofta. Olsson testar skott och det blir 1-0 från Dennis Olsson. Vilket skott han fick på. Dennis Olsson som alltså fyller år idag. Och vilken present han ger sig själv. I U21-matchen mellan de här två lagen så gjorde Erik Granat ett riktigt drömmål. Och nu vill Olsson visa att han inte är mycket sämre. Kolla vilken träff han får på. Hedvall kan inte få tillräcklig kraft för att trycka undan den bollen. Och därför är det 1-0-ledning för Sundsvall redan efter 7 minuters spel.